Så där, nu ska jag ta och demonstrera en WooCommerce-sajt och ett dilemma som vi har där viss konfiguration av lagret och tillgänglighet samt om man har beställningsvaror skapar ett litet problem för våran Urbit Shipping plugin och även för CSV Export-pluginen. Jag kan visa ett exempel. Först kan jag berätta lite grann om själva fenomenet eller problemet. Det är att kunder som går in och väljer produkter som är konfigurerade med ett antal switchar som vi inte har sett tidigare hos någon annan kund blir ett litet märkligt resultat. Jag ska välja en produkt här som är konfigurerad att vara en beställningsvara. Den här beställningsvaran råkar också ha 2 stycken i lager. Även fast det har stått 0 stycken i lager här så kan man fortfarande lägga till den i kartan. Och det är för att den är in stock och att det är en allow backorder. Jag har lagt till den i kartan. Går jag till kartan. Och då inträffar följande. Nu kommer ni ihåg i cachen här att jag har 4 stycken. Det ska vi faktiskt ta och justera någon gång i en uppdatering. Det måste vi fixa till. Ta bort cachen i kartan. Vi tar en. Uppdatera kartan. I det här fallet så presenteras vi med Urbit specifik tid. Och i och med att det finns 2 stycken i lager kan man ju tycka att det är okej. Men om vi tar upp då, vi säger 10 till 11, 12 stycken. Vad händer då? Nej, Urbit specifik tid är fortfarande kvar. Det finns ju bara 2 stycken i lager. Hade det stått 0 stycken i lager då hade jag fortfarande kunnat beställa. Det hade kommit sett ut på samma sätt. Och det här är ingen bra. Så kunden vill ju att när beställningsvaror och produkten inte finns på lager, då ska ju Urbit försvinna som val. Man vill inte förstöra konverteringen. Okej, så vad gör vi åt det här? Först ska vi titta lite grann på hur det ser ut på produktsidan för just den här artikeln. Och då går man in på produkten, på variationer. Och i det här fallet var jag inne på blå 37. Här ser jag Manage in Stock. Det står Stock Quantity 2, Allow Backorder och In Stock. Och så fort In Stock är In Stock, då kan man lägga till den i kartan. Det har ingen betydelse om jag har 0 eller någon siffra här på Stock Quantity. Det står för att Allow Backorder möjliggör att man kan beställa vilken nivå som helst. Om man inte har backorder, då kommer Manage Stock sätta ett maxtag för antalet som man kan beställa. Men i det här fallet kan kunden beställa hur många som helst av en vara som inte finns på lager. Och det är inte speciellt bra för Urbit. Då ska jag visa lite grann hur jag har snickrat på en lösning på det här. Och jag har gjort ett skript som jag kör i en snippet. Det här skriptet kan man sedan klippa och klistra in i en function POP. Och den kan placeras på lite olika ställen beroende på var någonstans man vill ha den ändringen. Om man vill ha den i grundtemat, child-temat eller om man vill ha den i en specifik custom function.pp. Vi tittar lite grann på skriptet här. Det är en funktion som döljer Urbit shipping rates för Urbit specifik tid och Urbit 1 hour som är egentligen Urbit nu. Och vi anropar helt enkelt ett filter som säger att den ska dölja detta då under ett antal villkor. Villkoren egentligen de gör jag i en funktion som heter filter allow backorder och den anropas ifrån den här hide shipping rate. Och så att egentligen här är funktionsanropet. Den kör den här. Och sen anropar den min funktion för att filtrera, vilket är den här. Och sen när den är filtrerat klart så returnerar jag om den här ska returnera sant eller falskt beroende på om den här ska visas eller inte då. Och sen loopar jag igenom alla produkter i kartan.
för varje rad, varje artikel. Så tittar jag om backorder är på, allowed. Och jag kollar också om kvantiteten på det som kunden beställer överstiger egentligen tillgängligt lager på den givna produkten. Och all den här konfigurationen ligger nu nere på variant-id-nivå, inte på produktnivå. Ja, den här är inte aktiv än så länge. Men vi tar och sparar och aktiverar. Och så går vi tillbaka igen. Och så ser vi lite grann hur den här beter sig nu. Jag kör en refresh. Nu försvinner Urbit som shippingalternativ. Men jag vet att det finns 2 i lagret. Så att om jag sänker den till 2 och uppdaterar, så är det möjligt att välja Urbit igen. Och välja 3, uppdaterar. Så försvinner den igen. Och hade jag lagt till olika typer av produkter, varav vissa går att leverera och vissa inte, då kommer jag, så fort jag träffar på en produkt som är inte Urbitbar så att säga, enligt den logiken, då kommer vi ta bort Urbits shippingalternativ. Och i det här läget kan kunden fortsätta att göra köpet men ha begränsat eller färre antal leveransalternativ till förfogande.